back välkomna till Garfield News. Nu börjar vi med första nyheten. Bitch. Youtuber arresterad för att han kom till Google Headquarters. Och de sa till han att han skulle lägga ut videos på YouTube igen. KSI och Logan, ingen rematch. KSI ville hellre fightas mot Jake istället för Logan. Och tala om yes, vi har 50% rabatt på Hemköp. Au! Youtubern Jack Success Life köpte en subscriber-trofé för 1000 kronor. En rik jävel. En rik jävel. Kan jag få en för this? Ja. Nej! Jag tar han. Bitch, you ain't gonna have anything! Motherfucker! Yeah! Nej, nej. Vad ska jag säga? Säg det. Säg att Garfield News är den bästa nyhetskällan. Garfield News är den bästa nyhetskällan. Säg det igen. Garfield News är världens bästa nyhetskälla. Och den filmar. André. Oj, man kan halka på det här. Här är den. Här är den. Ställa snabbt.